Reimersholms IK. I över 120 år har de stolt burit färgerna grönt och vitt. Grön tröja och vita shorts. Men nu har någonting hänt. Åtminstone på flicksidan. Jag har ju följt tjejerna i 5-6 år och nu har de kommit till puberteten. De börjar få mens. Det blev mer och mer diskussion på träningar att de hade genomskinliga shorts. De var rädda för att de skulle blöda igenom. Och de började dra på sig överdragsbyxor, ville inte spela. Och jag kände att de inte var fria i sin idrott. Så jag ringde till ordföranden och vi skrev en motion tillsammans. Då fick jag besked efter ett par veckor att motionen hade gått igenom och styrelsen har beslutat att alla flicklag i Reimers får nå spela i svarta shorts. Vi blir intervjuade av Expressen Sport, Svenska fotbollförbundet och det har också gått ryktas via mail att det har gått helt upp till UEFA. Ja, nyheten spreds hela vägen upp till UEFA och kom med i deras nyhetsbrev. Och tjejerna i Reimers verkar nöjda. Jag tycker att det här beslutet var jättebra eftersom att man känner sig triggare. När man har sin mensvecka så att säga, lingonvecka. Man behöver heller inte vara orolig för att man ska se trosorna genom shortsen. Och man ser mycket tuffare ut. Jag har också fått kontakt med flera flicklag norr om stan som har tagit kontakt med mig när jag har varit med tjejerna på matcher och önskar att gå vidare och ändra sina shortsfärger. Det är kul. God jul, fotboll Sverige!